Låt mig först få presentera Håkan Karlsson. Välkommen. Tack. Håkan är filmklippare, en av de finaste i Sverige skulle jag vilja säga. Finaste? Ja. Okay. Nej, men en av de största. Eller, har klippt mycket, klippt dokumentär. En gång jobbade vi tillsammans, 95 tror jag det var. Mm. Kort, långfilm, och håller just nu på med ett projekt där Anthony Hopkins har en av huvudrollerna, har läst. Du har rört dig från storstan till Norrbotten först, och sen nu befinner du dig i Kilafors i Hälsingland. Och i detta mobila läge så har du också utvecklat någonting som du kallar för Håk. Så låt oss lyssna på det nu. Mm. Jag befinner mig i Kilafors i Hälsingland. Som jag ser det så ligger Stockholm 25 mil utanför Kilafors. Håkan Karlsson heter jag, filmklippare. Det har jag varit i över 20 år. Dokumentärer, ja, långfilmer i huvudsak är det väl. Jag får ofta frågan, sådär, visa mig Håk. Och så visar jag Håk och så säger folk att ja, men, ja, det är ju Navid. Så jag har gjort så här, att jag har, eftersom jag håller till i en gammal skola i Hälsingland, så har jag tagit så här svarta tavlan till hjälp här. Nu får inte jag upp den här av någon skäl, eller? Tekniken. Jag sa det innan här att när jag var liten och spelade tvärflöjt så brukade alltid tvärflöjten krångla som mest när man hade giggen. Och det verkar vara lite samma sak här. En vanlig PowerPoint ska du kunna få upp. Va? Där, tack. Väldigt så här övergripande pedagogiskt blir det här. Men det är för att man ändå ska förstå vad principen med Håk är. Oj, förlåt. Så. I Håk så har jag min vanliga dator. Fast det här är en serverdator och vi är fler i den miljön. Jag har mina mediediskar som då i mitt fall är ISIS. Det känns här lagom morgontempo på det här, va? Skönt. Det jag sitter och jobbar med är normalt två 24-tums dataskärmar plus min 42-tums plasmaskärm. Och jag menar mina krav när jag jobbar är naturligtvis att jag ska ha hög upplösning på bilden och att jag ska ha en direkt responstid när jag trycker på mina knappar när jag jobbar. Inne i systemet så ligger en IO, en portal för in och out. Vi har jobbat med FTP och SFTP, men nu går vi över till UDP som är betydligt mycket snabbare och vad jag förstår ska vara säkrare. Vi har en deal med Universal Music som gör att vi både har det vi alla säkert har som jobbar, Production Music-katalog, men vi har också Sound IDs ljudarkiv i systemet. Allting styrs och hanteras av ett AD som håller rätt på vem som har vilka rättigheter och så vidare. Så här ser det ut i grunden, och det här kan ju vara en stationär redigering naturligtvis. Nu sitter ju min assistent och jobbar med mig mot det här systemet. Vi har också i People in the Park, som posthuset heter, en andra klippare som heter Sarah. Så vi är vid det laget tre som sitter mot systemet, har tillgång till alla dessa olika delar. Och det är väl nu som den stora skillnaden kommer, och det är att vi då sitter utspridda i landet. Vi har även varit ännu fler som jobbar mot samma system. Det är också så för mig, den stora fördelen har ju varit dels min tillgänglighet för andra och samarbeten, men när jag åker hit till Stockholm eller när jag åker till Köpenhamn eller som nu senast till Bryssel, så har jag med mig, virtuellt har jag alltid med mig mina 16 terabyte eller 32 eller vad jag har av mediediskar, jag har med mig avidden utan att ha med mig ett skit, för att jag loggar in från min laptop. Kraven jag har när jag jobbar på uppkoppling är, om jag ska ha full karula, då vill jag väl ligga på uppemot 30 megabit.
Men som jag gjorde i Köpenhamn så loggade jag mig in på drygt 2 megabit och kunde ändå göra saker. Jag fick styra ner bildkvaliteten för att få det att flyta. Sen är det ju så att när jag sitter och jobbar, eftersom jag sitter lite off, men jag tycker att det här egentligen inte behöver handla om att vara en konstig klippare i skogen. När jag sitter lite off, men så är det väl egentligen så i Stockholm också, att man har behov av att kunna ses när man inte är fysiskt närvarande. Och då har vi liksom, då har ju alla möjligheter att ha sessions med producenter, regissörer, remote, så att de kan hälsa på mig var jag än är. Så kan jag ha genomgångar av klippningar, vilket gör att jag blir väldigt tillgänglig både för kunder men också för de olika samarbetena och medarbetarna jag vill jobba med. Det är när jag jobbar interaktivt med mitt verktyg och med mina medarbetare. Sen finns det ju också i systemet någonting som kallas för Hawkeye, som är en publicering av dailies eller klippta sekvenser. Och istället för att göra H264 och långa exporteringar så gör vi istället en QTRF som vi låter kodare ta hand om in i systemet och publicera ut på det som kallas för ögat då, Hawkeye. Och den strömmar till PC, Mac och iDevices, iPhone, iPad. Och den strömmar smooth, så att har du 2, någonting då ser du 720p, men du kan också titta på det till lägre bildkvalitet. Väldigt frekvent använt av framförallt producenter och skriptor på plats, just för att man har tillgång till alla dailies, och producenter som reser världen runt har haft möjlighet att titta från Mexiko och Brasilien och så vidare. Så det här är den övergripande bilden, bakgrunden av det här systemet, kan man säga. Vi kan bara ta en kort där. Har ni några frågor på det här? För sen ska jag gå över och visa hur jag jobbar i det. Det här är backbonet. Vi går vidare så länge. Då ska jag över i den andra burken här. Det som vi ska titta på nu är en prototyp för det som vi kommer att ha klart här i början på året, där vi samlar allting i det här systemet. Jag har en Hawknest-ikon på mitt skrivbord. Jag skriver in mitt användarnamn och lösenord och får upp de funktioner det handlar om för mig. Ser vi det här? Det gör vi. Här har vi admin. Och det här ifrån egentligen allting styrs, för här gör jag mina uppstyrningar kring projekterna, kring vad jag vill ha för resurser, vilka som ska vara utdelade på att kunna medarbeta med, eller som ska kunna jobba med mig och ha rättigheter till Hawkeye och så vidare och så vidare. Det är det här sen som styr allting inne i systemet. Oj, den där var fel. Så. IO. Här är då File Catalyst som vi tittar på och håller på att diskutera samarbetet med för snabba och säkra uppladdningar på UDP då, via UDP. Kommer att se ut så. Sviten, nu funkar inte den direkt, så att jag har förberett, så att där tjongar vi upp oss på in i min redigeringssvit. Bygger VPN. Ser vi allting där? Ja. Tycker jag fel. Stopp igen. Så nu är vi inne i min redigering på molnet. Och som sagt, det här handlar ju om att det ska svara direkt när jag trycker på knappar och så vidare. Här har jag naturligtvis flera skärmar, men vi ser ju bara en. Så att när jag sitter i en laptop eller med en skärm, då får jag scrolla mig fram. Men en avid känner vi igen. Och
Och det där måste ju lira i 100% för mig, både bildkvalitetsmässigt och svarstidsmässigt på när jag jobbar naturligtvis. Men jag har ingenting lokalt här, utan jag har bara en dum, tunn klient som står där nere och som kostar inte många kronor. Här inne så har jag ju också då det som var IO. Det här jag får in materialet och min assistent kan logga mot och så vidare. Så att här kommer allt material in. Uppdelat på en bildmapp, en ljudmapp och en skriptamapp så att jag får in allting i rätt ordning och har koll på. Vad innehåller skriptamappen? Skriptarapporter. Så att min assistent ska kunna logga av eller checka av att allt vi har fått in allting och så att jag kan ha med mig när jag klipper. Men egentligen här, alltså för mig har det handlat väldigt mycket om att utveckla det här så att jag ska känna igen mig som klippare när jag jobbar. Men ändå ha möjligheten till nya samarbeten och ha min redigering tillgänglig så mycket som det bara går. Vi kan återkomma till den där om vi har tid sen, men jag gör så där. Här har vi då ögat, okej. När man kommer till Hawkeye, då har man med sin login sina projekt som man jobbar i. Så för ett team överlag så får man upp sina dailies så här på datum. Det här är Viskan, John Olssons film uppe i Sundsvallstrakten. Och den här känner då av hastigheten som sagt, så att när den börjar rulla så har den lite sämre kvalitet, men sen hoppar den upp i 720p när det är dags, när han känt att man har den hastigheten. Och här distribuerar jag ut scenes då, klippta sekvenser. Men den styr jag också vilka som ska titta på, för det vill ju inte jag att hela teamet ska kunna titta på. Så. Ja, det var väl ungefär Håk, om vi inte ska gå över på lite frågor kanske, om det finns något sånt. Ja, kan man få se något exempel på något du har gjort? Någonting jag har gjort? Ja, bara det, att det är roligt. Är ni sugna på film? Ja. Är det så? Ja, det är PC-baserat, men man kan jobba från en Mac. Men du kommer ändå jobba i en PC. Än så länge. Däremot, alltså det, och det är ju som jag ser det så, och vad vi jobbar för är ju att det här systemet, om man tittar på själva systemet, så finns det i, vad jag säger, nästan tre versioner. En version är den jag har jobbat i sedan 2008. Alltså jag och med flera har ju klippt ändå nu upp mot 50 filmer i det här systemet. Och det har varit serverbaserat i en servermiljö i Kramfors. Som allting har funnits. Och sen har vi loggat in mot det. Det är den ena varianten. Den andra varianten är en black box. Och det är det vi sätter upp hos mig just nu. Då har jag allting lokalt hos mig. Folk kommer att hälsa på utifrån den vägen. Den tredje som gör att jag säger nästan tre versioner. Det är att vi tillsammans med Umeå universitet har gjort 3 av 4 steg mot att bli full cloud. Och då ha samma system speglat, uppdaterat med varann, utspritt på betydligt större avstånd. För att jag kan inte logga in från, jag kan logga in från USA och jobba mot Kramfors, men det blir inte så jävla kul på grund av fiberns ljusets hastighet. Och det säger jag därför att om man tar blackbox-varianten så bygger vi nu för att kunna köra ljud den vägen, och då hamnar vi i Mac-världen. Vi testar grading lokalt, men att man ska kunna hälsa på och göra vissa korrigeringar och så vidare utifrån att man har en kalibrerad skärm med sig. Det är inte riktigt samma sak som offline-klippningen, tycker jag. Vad sa du? Ja, just nu är det.
Men egentligen är det ju så här att Håk är ju inte nödvändigtvis Arvid heller. Alla redigeringsverktyg som funkar på PC just nu. Så jag har ju kört Lightworks och så vidare också. Det är egentligen en plattform som du kan sätta vilket program du vill i. Så länge det idag är PC-baserat. Hyr man eller köper man? Ja, det är en bra fråga. Vi är en vi är ett utvecklingsföretag. Vi var väl ute och så där skulle sälja, och jag menar, för mig har det här varit ovärderligt och i olika, på en massa olika sätt. Och jag är övertygad om att det är så här vi kommer att jobba i framtiden. Sen om det är Håk eller något annat system. Men jag är helt övertygad om att det blir mycket av vårt arbete kommer att vara mer cloud. Det är ju ett sånt där abstrakt begrepp som man nog inte vet vad det betyder riktigt. Men att det kommer att bli någon form av moln baserat arbete vi kommer att ha. När vi någonstans så valde vi att fokusera mer på utvecklingen på att sälja. Så därför finns det intresse. Jag skulle säga så här att Håk skräddarsys till mig just nu. Finns det intresse så kom och prata med mig. Jag kan leda er till dem som har hand om de här bitarna. Men så kan det skräddarsys på olika sätt beroende på vilka behov man har. Ska vi ta mikrofon, för vi filmar också så att vi får höra era bra frågor. Så systemets största svagheter i dagsläget, undantaget att man inte kan sitta i USA? Systemets största svaghet, om man bara tittar på det, så är det ju när om mitt bredband går ner hos mig, då har jag inte någonting att jobba med. Men om jag jämför med när jag satt med lokala redigeringar och alla diskar som brann eller krånglade eller sånt, så har jag ändå betydligt mycket mindre problem idag än förut. Men det är klart att alltså det systemet i sig är hur bra som helst för mig. Det handlar om uppkopplingen, att den är tillräckligt stabil. Vad får du för uppkoppling i Kilafors? Det jag betalar för. Jag har 100, men då sitter vi 3-4 stycken i det. Vänta, här är en mikrofon här. Jag vill alltså poängtera, det är verkligen vad du betalar för du har ju fiber, så att i princip är du obegränsad efter behov. Ja, precis. Men till slut blir det för dyrt. Eller ja, i alla fall, då måste jag ta mer betalt när jag jobbar. Men sen är det också så, för jag har också varit inblandad i ett EU-projekt där vi sätter upp ett VANet där man har mer tydligt punkt till punkt och egen trafik. För att det är klart att sitter man i en hyreslägenhet och jobbar i Håk, och sen så sänds den icke-existerande finalen i VM mellan Sverige och Portugal, så kanske alla börjar liksom titta på nätet, och då kanske det påverkas och då åker det ner och då börjar det lagga. Men å andra sidan, jag kan bara dra ner bildkvaliteten och fortsätta jobba. Och jag tittar man på min assistent Björn som sitter och jobbar. Jag menar, man sitter ju ändå i sitt klipprum vanligtvis. Men när han åker hem på kvällen så öppnar han sin laptop och gör vissa exporter och kollar till saker och har det tillgängligt hela tiden. Och vi pratar ändå inte remote desktop, för det är liksom det andra krav vi har på när vi jobbar med det här. Men det är klart, jag har ju också suttit på tåget med min iPhone som internetdelat och gjort saker. Det är inte roligt att titta på bilderna, men det går att göra saker. Sen har jag också haft utbildningar eller sessions med 37 elever i mitt klipprum, fast de satt i Umeå och på lite andra platser. Så jag ser också möjligheterna med det här systemet i utbildningssammanhang, att man skulle kunna ha professionella tillgängliga på ett sätt som man kanske inte har idag. Ja, jag undrar bara, är det helt och hållet alltså dataöverföring det här handlar om, eller körs det någon, alltså körs programmen på server också? Allting körs på distans. Jag har ingenting i min dator. Så du kan ha en riktig skruttklient, du får en bild- och ljudström till dig liksom? Ja, det är det som kanske är den stora skillnaden liksom, mot hur många har tänkt, att vi skickar inga filer. Utan jag uppdaterar en skärmbild. Så då behöver du inte ha
det enda du behöver ha installerat på din lokala klient är Hawk-mjukvaran? Ja. Okej. Tack. Är det några mer frågor? Du sa att det finns många saker som är ovärderliga. Kan du beskriva dem? Ja, men bara det att kunna röra mig fritt och inte behöva fundera på om jag har med mig allt jag behöver för att sätta mig någon annanstans och börja jobba. När jag åker ner till Stockholm som sagt och tar med mig tandborsten och sen så bara logga in och fortsätter det jag var på de datorer som står på kontoret i Stockholm. Sen också just att jag har haft väldigt många, alltså det är olika med regissörer och producenter, men en del regissörer och producenter är väldigt glada i att kunna komma och hälsa på när som helst utan att vi behöver bestämma att vi ska ses. Viktigt att poängtera dock är ju att när folk hälsar på mig så är det naturligtvis så att jag säger ja eller nej. Jag får ju upp en ruta som säger nu vill någon hälsa på här. Och då godkänner jag det. Nummer två, de kan inte göra någonting. Därför att jag är chef i klipprummet. Men vissa regissörer som är lite handy med avidden kan jag säga, jag förstår inte hur du menar, kan inte du visa? Och då kan jag tillåta dem då att ta över redigeringen. Och observera också, det är inte så att det är bara en som kan komma och hälsa på, utan det kan ju komma folk från en jävla massa håll och hälsa på i mitt klipprum. Någon mer fråga? Ja. Du får prata högt. Ja. Hur påverkar det här prisbilden då, nu när allting ska vara billigare och billigare? Blir det där för producenten? Ja, alltså jag håller ju bra priser, ja. Nej, men alltså, jag skulle säga så här, om man nu pratar utifrån Hawk, vi behöver inte, People in the Park blir en annan sak. Om jag köper mig en blackbox med en svit i, då får man titta på en annan skräddarsydd modell, för att då blir det väldigt dyrt med allt lull. Men om samma svit byggs med 4 eller 8 eller 16 sviter, då börjar det bli riktigt, riktigt intressant. Just för att man delar så mycket resurser. Så ett klipprum idag då, om det kostar 10 000. Så tar jag 8. Vad sa du? En hård. Ja, naturligtvis. Det är ju så att alltså varje svit består ju av en dator och en avidlicens. Eller rättare sagt, avidlicensen stoppar jag själv dit. Men ändå. Det är ju en dator man har var. Alltså egentligen är det ju lättaste beskrivningen ibland, det är att säga att de här sladdarna till datorn är jävligt långa. Alltså jag menar, jag har ju min dator, det är bara att den står någon annanstans. Så sladden till skärm, tangentbord och mus är väldigt långt. Sen har det ju, alltså sen ovärderligt som sagt, dels när jag jobbar och tillgängligheten, det är också support och sånt som jag kan få på ett annat sätt. Men sen är ju Hawkeye har ju varit, det är ju det som folk pratar mest om, de jag jobbar med. Jag menar, nu jobbar jag med en internationell produktion och det sitter folk i Belgien, Holland och USA och tittar på dagstagningar och kommer att titta på klippta sekvenser och så småningom versioner. Och det är ju alldeles fantastiskt bra. Och det finns ju andra sådana system som strömmar ut film, men det här är ju kopplat direkt i systemet, så att det betyder att jag har ju portalen till ögat direkt från mitt klipprum eller från min redigering på ett sätt som är väldigt smidigt. Jobbar du dag och natt? Nej. Det gäller att hitta arbetsrutiner, tänker jag. Just där. Ja, men det är rätt mycket just nu. Det är det. Men det är väl lite grann som mobiltelefonen. Att man får ju lära sig att man kanske bara för att tekniken tillåter att vara tillgänglig så kanske man inte för den sakens skull ska bara hänge sig åt det. Men sen kommer också regissörerna fysiskt upp till... Absolut. Ja, och ni fortsätter arbeta hos dig då? Ja, eller också åker jag ner hit och så sitter vi här. För det är ju inte så att jag har byggt Hawk för att slippa träffa folk. För det är ju liksom ovärderligt i arbetet. Så är det. Vänta lite här. Om ni har frågor, sträck upp handen så jag ser. Så kommer jag med en mikrofon. Navid har ju något liknande eget system. Sphere. Ja. Yeah.
Varför valde du inte det? Det är byggt på ett helt annat sätt, just i och med att du ska liksom... Jag har bara testat det kort, men som jag har sett det så funkar det inte alls på samma smidiga sätt som det här gör för mig. Nu kom ju det 3-4 år efter att vi hade dragit igång Håk också, så att jag var ju inkörd på något annat. Men sen har ju vi pratat jättemycket med dem naturligtvis. Men hela din utveckling av detta uppstod just för att du flyttade? Så började det, ja. För att om du hade stannat så hade du inte... Fast jag menar ju att behovet är lika stort här egentligen, att kunna ha det tillgängligt på det här sättet. Eller kunna ha, jag kan ju också hitta samarbeten som jag inte har kunnat hitta förut. Alltså hitta andra klippare eller andra, eller assistenter eller, som jag inte kan annars. Och det gäller ju Stockholm också. Jag menar, nu kan man ha samarbeten med London, eller jag menar, man kan hitta medarbetare på ett annat sätt. Och ännu bättre kommer det bli i framtiden när det liksom är flera delar i på det här sättet, tror jag, med ljud och online post. Någon mer fråga? Ja, jag kommer till dig. Blir det några fördröjningar när du ska sätta en utpunkt? Pang! 40 millisekunder är en ruta på 25 frames. Jag vill inte ha mer än 40 millisekunders fördröjning. Nej. Och det funkar? Ja. Inte när jag var i Los Angeles. Då funkade det inte. Men detta har också bidragit till att du har startar en utbildning. Ja, eller? Det skulle jag också säga någonting om. Ja. Alltså som... Nu tycker jag att posten överlag har... Jag menar, det händer så jävla mycket med alla filformat och olika i de här flödena i workflown. Så vi har ett behov av att välutbildade tekniskt folk. Liksom. Tittar man i Håk och framåt i tiden så tror jag att vi behöver ha en form av förlängda assistenter som inte bara är klippassistenter utan som är assistenter som kan vara en sorts spindel från det att materialet lämnar kameran till distributionsformatet, som ska kunna olika redigeringsverktyg, ska kunna ljud, Pro Tools, nu ändå de här, ska vara bekanta med vad heter det, DaVinci och så vidare in i onlinen. Så att vi, nu är det lite finansiering som återstår, men jag hoppas kunna dra igång en mycket, mycket praktisk utbildning i början på nästa år, i mitten på, som rör sig över en termin för någon sorts postproducentspindlar. Vi drog ett sånt varv för 2 år sedan. Jag vet att Jocke Nostrom var med och så vidare kring att starta en YH-utbildning för någon sorts spindlar som ska kunna ta väldigt tekniska frågor och följa produktionerna hela vägen, för ofta blir det lite spretigt. Det året så stoppar de alla medieutbildningar på YH, tyvärr. Och jag ser ju att jag har behov av det. Jag tror att det är fler som har behov av att ha såna här spindlar. Och det hoppas vi kunna dra igång. Vi pratar om 3-5 elever. Och utbildningen kommer att ske i stor utsträckning hos mig, men också naturligtvis utspritt, för vi kan ju vara tillgängliga på det sättet. Och det blir en väldigt praktisk utbildning. Och den kommer börja i höst? Nej, jag hoppas alltså vi hade målsättning i januari. Men jag tror inte vi klarar det riktigt. Vi behöver mer finansiering för att få det klart. Men vi har rätt mycket på plats. Mm. Någon mer fråga? Var ska den placera utbildningen? Ja, egentligen sådär lite så här. I molnet. Men hos mig kommer det att ske mycket i Hälsingland, ja. Kilafors. Tänkte jag, just för att vi är här i en biograf, om det finns möjlighet att se något du har gjort? Något mer som jag har gjort? Ja, ja. Du snackade om det, ja. Ja. Nu har jag tagit ner allting här. Har jag varit så snabb? Va? Ja, om inte så... Jo då, det går. Vi kan väl titta på någon kort sekvens från det jag jobbar med. En av dem. Jag jobbar nu med... Det rullar ett antal filmer, men de 3 stora som rullar hos oss just nu så är det Miraklet i Viskan, som är en
svensk biofilm John Olsson gör. Där har vi hela posten hos oss tillsammans med Shortcut på online-sidan. Vi gör Trollkarens hemlighet som är en biofilm Yellowbird. Samma sak där, den klipper Sarah. Och sen så sitter jag med en amerikansk film. Daniel Alfredsson gör Kidnapping Freddy Heineken heter han. Och okej, vi kan väl titta på en liten sekvens från den här nu. Det här är ju då en film som väl ska upp, vara klar till nästa höst och har Sam Worthington, Jim Sturgis, Anthony Hopkins i huvudrollerna. Väldigt kul att jobba med engelska eller amerikanska och australiensare måste jag säga. En jävla energi på de här typerna. Är det skillnad? Ja, det är det. De går in med någon sån där totalt självförtroende och ger i 190. Men å andra sidan så är liksom, jag tror inte ens om en svensk skådis ger samma energi så blir det överspel för att vi är inte såna i Sverige. Mm. Tror jag. Mm. Men tack. Är det fler frågor nu när ni har chansen? Och... Ja. Det här med att det blir lite knackigt om du kör på långa distanser som i USA till exempel. Finns det några planer på att ha det som mirror så att du kan ha speglade? Ja, det är den där nästan tredje. Det är vi, tre av fyra steg dit är vi ju redan. Vi har jobbat full cloud, men vi har återstår lite grann för att få elasticitet och sånt där så att man tilldelningen kan vara lite mer. Men absolut, vi är där också egentligen. Någonstans ser väl jag det som att nu har jag jobbat i Hawk sedan 2008. Och på IBC i år börjar man så smått prata om cloud editing. Jag tror att full cloud, alltså den modellen där det är speglade, då får vi nog titta i alla fall 5 år framåt ytterligare innan branschen är mogen. Det är ju någonting också med att ha sitt material lokalt. Och ändå så skickar man liksom DVD:er och hårddiskar med taxibilar och så vidare. Jag menar, här är det ju så ändå att allt material kommer in i systemet och lämnar det inte. Förrän det är dags för nästa steg, ljud eller bildbearbetningen. Så att egentligen är ju vi är ju betydligt mycket säkrare än att ha en stationär dator och hålla på och skicka DVD:er. Men det finns ändå någon räddhågsenhet där, tror jag. Men den amerikanska produktionen, den är under inspelning? Ja, de filmar väl just nu. Ja. Just nu är de i Amsterdam och filmar. Du får in material vart efter helt enkelt. Ja. Och sätter igång. Men lagras detta material i Kramfors? Offline-materialet, ja. Men vi har också gjort, med Viskan gör vi så att vi också gör delar av ditt jobbet remote. Så att vi tar upp råfilerna in i systemet och sen så kör vi kodning och LUT alltså i systemet. Så att då har vi även lagring för originalmaterialet. Men jag jobbar ju alltid offline, jag jobbar ju i ett lägre upplösning. Öppnar inte det här för Pirate Bay och liknande? Som sagt, att jämföra med när man skickar diskar i taxibilar som är lätta att kopiera på vägen. Det är klart att ju fler som kommer att jobba så här, desto mer försök kommer det ju att dyka upp, absolut. Men som sagt, jag sitter ju uppkopplad i en VPN så att jag är ju skyddad den vägen och sen kan man bygga det olika starkt och olika, som jag förstått, med olika skala och så vidare. Men det är klart att det. Men vi har mig vetligen har ingenting utav dessa 45 filmer läckt ut något material från oss. Bara en detalj. Om man av någon anledning vill slå ut sig en DVD eller Blu-ray, man kanske måste det. Hur finns det någon funktionalitet för det? Den här IO, import-export. Då gör du en quicktime av något slag som är lämplig för det. Lägger där, sen går du och tar ner den lokalt. Men det är ju ändå så att, kom ihåg att... Förlåt. Det går att göra på en timeline som alla klickar på. Ja.
Det är ju som Avid. Jag menar, Avid är Avid, eller om du kör med en annan Lightworks. Men det är också så att eftersom AD vet vem du är och vad du gör, så är det också så att det är ingen annan som kan gå in, apropå frågan här, det är ingen annan som kan gå in och hämta den där filen naturligtvis då på den mappen där du har lagt den. Det kan ju bara du med ditt login göra. Så vi försöker tänka liksom säkerhet jättemycket också. Någon mer fråga? Jag tänker, hur ser det ut för det? Om du tänker visionärt 5 år framåt, hur ser det ut då? Sitter alla med håk? Nej, men alla kommer inte att göra det, det tror jag inte. Men jag menar, för jag tänker liksom på de här 10, alltså 90-talet som var en resa när den digitala redigeringen slog igenom. Så var det ju steg för steg. Jag menar, jag klippte min sista långfilm i klippbord 2000. Mm. Så jag var ju skitkonservativ. Mm. Och det tror jag kommer att vara samma sak här. Att man kommer ju ha en utveckling som ser lite olika ut för, beroende på vad man ska göra. Men jag tror absolut att om 5 år så tror jag både inom post och inom så mycket annat, så kommer man inte ha någonting lokalt. Utan man kommer att jobba mot resurser som finns någon annanstans. Det händer, jag menar, så är det ju redan idag med andra enklare verktyg som skrivverktyg eller kalkylprogram och så vidare. Att man har allting på molnet. Ja. Så tror jag. Ja. Men kan du säga något, det här kanske är en lite märklig fråga, men just man har suttit i ett klippbord, jag menar, och hur förändrar det sättet att berätta på? Kan man säga något där? Inte med håk, men med digital redigering förändrades ju rätt mycket, tycker jag. Ja, och vad förändrades? I mitt fall så var det så att den första grejen jag gjorde digitalt, det var en 10-minuters dokumentär. Då gjorde jag fler visioneringar än vad jag gjort på allt annat, tror jag, sammanlagt, för att det var så enkelt att trycka på en knapp. Alltså någonstans är det ju liksom lättare att prova och testa sig fram och sen ångra sig. Eller göra versioner, det kunde man inte göra i klippbord. Men lik förbaskat så skulle jag säga att det är trots allt bara ett verktyg. Men idag kan ju vem som helst klippa film. Men det är ju inte liksom bara att klippa, utan det är att berätta vi jobbar med. Och det sitter ju inte i verktyget, utan berättaren och dramaturgen som klippare, det är ju jag, inte vad jag använder för verktyg. Mm. Men det är klart alltså att den digitala redigering har i alla fall gjort att jag tror att jag klipper lite hårdare, lite vassare och lite snabbare. Mm. Jag vet inte fan, det kanske inte är så länge, det var så i början. Kör ni fruktodsremont också? Vi håller på med det nu och provar. Hur funkar det då? Problemet där är väl att det är Mac-sidan, så vi behöver en PC som styr en Mac. Och sen har du en helt annan trafik på filer på ljudsidan än på bildsidan. Så att det återstår en del där, skulle jag säga. Sen är det ett annat problem, och det är ju att i alla fall många av dem jag känner som jobbar med ljud, så har man en tendens att man ska göra massa... Man tar ut filer, kör dem genom någon analog burk och sen tillbaka in och sånt där. Och det är klart att då börjar det bli komplicerat. Dialogläggning, fine. Det skulle vi kunna köra nu, skulle jag säga. Remote. Ja, tack Håkan. Det var... tack. Jag ska bara säga, jag kommer att vara kvar till lunch. Ja. Och om det finns frågor eller någon som vill bara sådär, så fånga mig i början på lunchen. För sen kommer jag att vara tvungen att sticka upp till Hälsingland. Vi har konsert ikväll i min gamla gymnastiksal. Ja, är det ett eget band eller? Nej, det är Irma Schultz kommer dit och ska spela. Ja. Så alla är välkomna dit? Ja. Nej, det är slutsålt faktiskt. Ja. Det går inte. Aha, okay. Men vi fortsätter. Så att det, ja. Ja, men tack för att du kom. Tack. Och här är stumfilm som du kanske kommer klippa en dag. Vem vet? Ja. Tack. Tack så mycket.